Jag heter Annika Fandlund. Jag är hållbarhetsstrateg och fastighetsutvecklare på Hub Park. Jag har familj. Jag har en man och 3 barn. Tvillingar som är 14 och en flicka som är 11. Vi har ganska många husdjur. Nu är det lite färre. Vi har gjort oss av med alla våra bin. Men vi har en tax och vi har 2 katter. Vi har haft många höns. Ja, men det är nog faktiskt bara det vi har nu. Man måste tänka på biologiska mångfalden även i villakvarteren. Kultur eller sport? Jag tror ju absolut att det är kulturen som lockar mig. En kväll på teatern alla gånger. Och måste jag välja mellan skogen och havet så säger jag pass, jag vill ha båda. Men måste jag välja så får det bli havet. Och när jag är ledig då ligger jag helst i soffan och läser en god bok. Och sen har jag en lång tax på mig som ligger och värmer mig. Så man dessutom inte kan gå upp och göra någon nytta. Absolut lite om mycket. Jag är absolut en generalist. Därav hela från utbildningstid till det jag jobbar med. Jag vill gärna ha koll på allt. Ja, men redan från början så hade jag ju inte svårt att välja. Men jag ville bli arkitekt och kom inte in. Så då började jag på en civilingenjörsutbildning väg och vatten. Som visade sig vara otroligt både stimulerande och spännande. Inte minst när jag väl kom in på arkitektutbildningen. För då kunde jag applicera det jag hade lärt mig. Och insåg också att det behövdes den här bryggan mellan de här olika världarna. Den kreativa och den producerande. Så att jag hittade liksom rätt i det redan från början. Och så fick jag också mitt första jobb var på ett kontor som jobbade både med konstruktion och arkitektur. Min bana började ju i arkitektursegmentet. Jag hade ju läst en dubbelutbildning och förstod att om jag inte får jobba med hantverket, att liksom göra ritningar och vara arkitekt, så är det inget man plockar upp senare. Så jag började liksom med den änden och tänkte att jag just kan röra mig senare mot något annat om det här inte blir som jag hade tänkt mig. Och ganska tidigt så kände jag ju att det här med att sitta och projektera vid en dataskärm var inte det som min dröm byggde på. Jag ville ju rita på stora papper med penna. Och det hade man gjort när min dröm föddes, när jag var praktikant. Men det var helt ersatt med datorer. I maj i våras så började jag på Hub Park. Jag hade då varit ett 3 år på Parkering Malmö. Hade inga tankar på att sluta egentligen, för jag trivdes väldigt bra i den här branschen. Problemet var att vår byggportfölj var fulltecknad för många år på Parkering Malmö. Och jag vill jobba med koncept i tidiga skeden där vi kan göra stort avtryck i hela detaljplanarbetet där mobilitetshuset ska stå. Och så dök den här möjligheten upp att få exportera Malmös goda mobilitetsarbete ut i landet och så småningom även då förhoppningsvis utanför landet. Och då, det var för spännande för att inte hoppa på helt enkelt. Och hållbarhetsfrågan har alltid legat mig väldigt varmt om hjärtat. Den har funnits med som en röd tråd kan man säga genom hela mitt yrkesliv och även när jag studerade så fanns det ju den typen av intresse. Men det var nog först när jag insåg att man kunde maximera det goda istället för att bara jobba med att minimera det dåliga. Här kan man accelerera mot en nytta och då går det också att jobba med det rent kommersiellt. Vi håller just nu på att rulla ut ett koncept med mobilitetshuset som powerbank där vi tittar på hela energisystemet i det området där mobilitetshuset står. Och så sätter vi upp en solcellspark i närheten av den staden där detaljplanen eller området finns. Och så kan vi också då bli självförsörjande i alla fall till 50-60% i det här området och hjälpa till med effektutjämning och lastbalansering och styrning då för att både avlasta stadsnätet men även det regionala nätet och i slutändan stamnätet. När jag tittar på framtiden så ser jag är optimist i grunden och har ju mer eller mindre testat på olika spännande accelerationsmetoder. Och jag var på en workshop som använde en metod som heter Moonshot Canvas. Och då skulle man accelerera mot ett mål. I mitt fall så tittade vi på, kan vi bli klimatneutrala? Kan vi som Hub Park bidra med att stadsdelen blir klimatneutral så fort som möjligt? Och den här metoden går ut på att du varje år ska skala upp din ambition gånger 10. Och du ska inte, för det målet är redan satt. Så du ska lägga din tid på att beskriva hur gör vi detta. Och när vi gjorde den här modellen och såg att vi på riktigt kan bidra med att erbjuda städerna den här omställningen på riktigt, inte bara att bygga ett hus som i sig också är lite koldioxidbelastande, utan att genom vår parkeringsprodukt kan vi erbjuda ett bonussystem som gör att även de som kör och behöver av olika anledningar köra bränslebilar 2030 kan få hjälp med att ställa om dem till helt fossilfria.
när man börjar tänka i de banorna, att vi kan erbjuda helt andra grejer som gör att vi verkligen blir klimatneutrala, då kände jag att wow, the sky is the limit. Är vi klara nu? Tack så mycket!